Vi ska nu titta närmare på styrkeuppbyggnaden. I resultatflikens inre flik, Styrkeuppbyggnad, kan du se en beräkning av styrkeuppbyggnaden i en viss plats. Styrkeuppbyggnad beräknas på en plats utan fordon och personal, en så kallad styrkeuppbyggnadsplats. Om du inte har en tom plats, utan fordon eller personal, skapar du en sådan genom att lägga till en ny tom plats antingen via resursrutorna eller genom att högerklicka i kartan i planeringsfliken. För att avläsa styrkeuppbyggnad gör du så här. Välj för vilken plats du vill se styrkeuppbyggnad. Observera, glöm inte att platsen du väljer måste vara en så kallad styrkeuppbyggnadsplats, det vill säga en plats utan fordon och utan personal. Om du inte har någon sådan lägger du till en sån plats i kartan först. Välj sedan vilken olyckstyp som ska gälla. Observera att endast är ropas fördefinierade olyckstyper som syns i listan och är de enda som kan väljas. Du kan alltså inte välja en sammansatt olyckstyp. Välj sedan vilken larmplan som ska användas i beräkningen. Du kan välja på följande typer av larmplaner. Eget skapade larmplaner, som du har skapat i grundinställningar. Bästa larmplan för tid till full styrka. Bästa larmplan för ekvivalenstid. Klicka sedan på knappen Visa. Resultatet av beräkningen ser du i grafen. Grafens axlar visar antalet personer som anlänt till platsen efter vilken tid. Här ser vi att två personer anlänt efter 300 sekunder. Om du vill kan du jämföra styrkeuppbyggnaden med en annan planering. Välj i så fall vilken planering du vill jämföra med och klicka på Visa. Vi ska nu se styrkeuppbyggnaden i en viss plats, Rydebäck, för planen Helsingborg 2012 och Helsingborg 2014. På höger sida ser vi detaljerad information om vilka fordon som anländer till platsen efter vilken tid och med vilken bemanning. Vi ser även för jämförelseplanen fordon, ankomst och bemanning. Här kan vi också se ekvivalenstid